Jag heter Carolina Sundelin. Jag är konstnär och bor på Åland sedan ungefär 20 år tillbaka. Jag är uppvuxen i Frankrike och flyttade sedan tillbaka då som vuxen till Finland och sedan till Åland. Och har jobbat här nu på heltid i 20 år. När jag bodde i södra Frankrike så där var det nästan sommar hela tiden och jag saknade de här årstiderna. Så när jag flyttade hit till Åland så älskar jag den här skillnaden. Den här en tydlig skillnad mellan årstiderna, att man kunde riktigt definiera dem. Och det gav mig mycket inspiration då, så jag kan vara lika mycket inspirerad på sommaren, på våren och höstfärgerna är helt fantastiska här och vintern också, om den är riktigt kall så är det ännu bättre då. Det var ett tacksamt uppdrag för mig eftersom jag målar ju blommor. De här blommorna finns också i min omgivning. Det är fyra olika blommor då, det är kabelekan, rödklinten, getrams och stuvmorsfjol. Och det som jag tyckte om var att de var alla av olika färger, så det blev en jättefin färgkomposition. Och just att de har också olika former, så det blir, när det är fyra olika frimärken som man sätter på ett kuvert, så blir det en fin helhet. Sen fick jag uppdrag att göra en stämpel, så jag gjorde olika skisser på olika stämplar. Och så valde posten då den som de tyckte mest om. Och sen på första dags kuvertet måste jag göra en bild också, en illustration. Och då valde jag att göra alla blommor ihop som i en liten bukett. Ja, det var ett jätteroligt uppdrag att få måla de här frimärkena. Det tog ganska mycket tid, men det var jättegivande och en rolig grej att få ett så fint resultat på i så litet format. Det gjordes en jättefin bok av olika frimärken med olika konstnärer från åländska samhälle. Jag kom på av en liten överraskning på omslaget. Här är en text om mig som kommer på olika fyra olika språk. Det finns originalfrimärken för varje berättelse. Och det är jättefina bilder. Det är en jättefin kvalitet på boken och det är riktigt roligt att bläddra igenom den och läsa.